Hej och välkommen till den här genomgången där jag ska introducera dig till källhänvisning. Och källhänvisning består av två delar. Den består dels av den löpande hänvisningen och det är den hänvisning som du gör i din text. Den kan till exempel se ut så här. Men källhänvisning består också av en källförteckning. Och det är det som du skriver längst ner i din text. Och den kan se ut så här. Det finns två olika system för hur du hänvisar. Och de ska jag kortfattat presentera nu. I det första systemet använder man sig av parenteser. Och hit hör exempelvis Harvard-systemet och APA eller APA-7-systemet. Och det kan se ut så här i en hänvisning. Du använder dig av parenteser för att referera till din källa. Och oftast så ska det vara då efternamnet på författaren. Finns inte det så är det annan information som ska vara med där. Ett kommatecken och årtalet. Är det så att du citerar så kommer också sidhänvisningen här efteråt. Det andra systemet som också är vanligt förekommande, det är fotnotsystemet och där ingår Oxford. I Oxford-systemet så arbetar du istället med fotnoter och där har du då en liten upphöjd siffra när du ska hänvisa. Så första gången du nämner en källa, som till exempel här, så ska fotnoten komma direkt efter nästkommande punkt. Och den här siffran, 4, hänvisar till en lista. Och den här listan finns längst ner på varje sida. Så i det här exemplet så kan vi se att det finns 5 stycken fotnoter på den här sidan. Och det här är fotnot nummer 4. Och då hänvisar man till den här. Olika personer gillar olika system. Och jag brukar förespråka att använda sig av parentessystemet till en början. Och att det är bra att lära sig ett system först innan man går på nästa system. Därför kommer jag nu att endast utgå ifrån parentessystemet och närmare bestämt APA-7-systemet. Det är lite enklare att använda och därför kommer jag att endast utgå ifrån APA-7-systemet från och med nu. I genomgången. Vi börjar med löpande hänvisning, alltså den hänvisningen som sker i din text. Och det som är vanligt är att man använder sig av referatannons, referatmarkör och parenteshänvisning. Det är 3 begrepp som är viktiga och vanliga i källhänvisning. En referatannons använder du när din källa nämns första gången i texten. Och den sker löpande i texten. Till exempel här. Andersson och Karlsson skriver i Drömmarnas stad 2002. Man kan också göra en ren parenteshänvisning. Och då nämner man istället författarna i parentesen. Drömmarnas stad inom parentes. Andersson och Karlsson 2002 slutparentes. Är en roman som belyser. Årtalet ska alltid vara inom parentes. Och varje gång du nämner din källa så ska du alltid ha årtalet inom parentes. Så det spelar ingen roll om du nämner din källa för första, andra eller 24 gången. Årtal inom parentes ska alltid vara med. Det som du däremot kan variera lite, det är om du använder författarnas namn. I den löpande texten eller i parentesen. Sen finns det någonting som också heter referatmarkör. Och en referatmarkör och en referatannons, det är
De är ganska lika varandra. Men båda är till för att hjälpa dig eller hjälpa läsaren att förstå att man läser ett referat. Det vill säga att du som skribent återger någonting som någon annan har skrivit. Det är alltså inte din åsikt. En referatannons är då första gången du nämner källan i din text. Och då brukar det finnas lite mer information. Du behöver inte ha med all information, men något mer. Och det kan då till exempel vara författare och årtal. Det ska alltid finnas. Och till exempel titel. Det kan vara en boktitel eller en titel på en artikel som du använder. Eller om du använder någon genomgång, ett YouTube-klipp exempelvis, så kan du använda den titeln. Men vad som är viktigt är att finns det en författare så ska den finnas med och årtalet ska alltid finnas med. En referatmarkör å andra sidan, det är nästa gång och nästa gång igen som du nämner samma källa. Så en referatannons använder du bara en gång för varje källa. Men en referatmarkör, det kan du använda flera gånger. Så första gången du nämner till exempel Andersson och Karlsson, Drömmarnas stad, så gör du det enligt det här sättet. Andra gången så gör du det enligt det här sättet. Då räcker det med att det endast finns författarens efternamn och årtal inom parentes. Du behöver alltså inte nämna titeln igen. Och tänk på att om du har ett nytt stycke så är det viktigt att du använder en referatmarkör även om du har samma källa som i förra stycket. Du kan också använda citat. Och citat är faktiskt väldigt bra att använda. För det visar en medvetenhet hos dig att du kanske haft svårt att skriva om just den meningen. Och då visar du en styrka i att faktiskt använda ett citat. Men såklart, hela din text ska ju inte bara bestå av citat. Man kan göra det så här. Johansson, 2009, inom parentes, framhäver vikten av att använda referatmarkörer i en text. Han menar att, citat, det finns en risk att skribenten åker fast, nu dubbelskribenten här säger jag, åker fast för plagiat om hen inte hänvisar var hen har hämtat informationen ifrån. Slutparentes. Eller slutcitat och parentes. Johansson, 2009-30. Och här blir det lite dubbelhänvisning, men det gör ingenting. Hellre att du hänvisar för mycket än att du hänvisar för lite. Och vad som är viktigt att komma ihåg är att du alltid, alltid, alltid ska använda en parenteshänvisning direkt efter citatet vid nästkommande punkt. Så. I en hänvisning så ska det finnas information om vem som har skrivit källan, alltså författarens efternamn. Det ska också finnas information om när källan är skriven, alltså årtal. Årtalet ska alltid vara i parentes. Efternamnet kan du antingen lägga i den löpande texten som en referatmarkör eller i parentesen. Vid citat ska det även finnas sidnummer. Om du använder en muntlig källa, en video till exempel, eller ett ljud, så ska du ha en tidsangivelse istället för ett sidnummer. Och om du till exempel läser en e-bok där det inte finns sidnumrering, då kan du hänvisa till ett kapitel istället. Och det här gäller då alltså endast när det finns tillgängligt. Så när det inte finns tillgängligt så får du hitta andra sätt att ta det framåt. I kortare texter som till exempel en artikel, där är det inte alltid att det finns ett sidnummer och det ska inte heller behövas om det är en kortare text. Och jag ska nu gå över och visa hur det här kan se ut i en text. Här har vi en text som hänvisar enligt Harvard-systemet. Och den här texten bygger endast på en källa. Men det blir ganska tydligt för att visa de begreppen som jag har gått igenom. Första gången som man hänvisar till källan används en referatmarkör. Alltså första gången och det är lite mer information. Det visar att det här är ett sommar i P1 som hänvisas till.
Och det är då från Sveriges Radio, årtalet inom parentes. Och det är då alltså Nyberg som är författare eller talare. Det är hon som är i centrum för den här källan, om man säger så. Det finns också hänvisning till citat. Och citatet markeras genom ett citatmarkör, citattecken. Och ett slutcitattecken. Och då även en hänvisning. Här använder man namnet i den löpande texten, men det går också att använda den i parentesen. Men det som här finns i parentesen är ett årtal återigen och en tidsangivelse, eftersom det är ett ljud, om vi säger. Hade det varit en bok så hade det varit ett sidnummer istället. Och vid varje nytt stycke så används minst en referatmarkör för att påminna läsaren om att hen läser ett referat. Och en referatmarkör består ju då av efternamnet på personen, årtalet inom parentes samt ett verb. Även här i det här stycket så finns det ett citat. Och återigen så är det en hänvisning direkt vid nästkommande punkt. Innan punkten sker parentesen. Och här har man då använt efternamnet i parentesen istället för här i första exemplet där det användes i den löpande texten. Men även här har vi då årtal och en tidsangivelse. I nästa stycke så används återigen en referatmarkör med ett nytt verb, efternamnet i texten och årtalet i parentesen. Och även i det sista stycket så finns det en referatmarkör. Och källförteckningen ser då ut så här. Nyberg hittar vi först och det är ju det som vi hittar även här i texten. Och 2021 är årtalet. Jag gav ju tidigare exempel på att man bara kan ha en parenteshänvisning, det vill säga ingen referatmarkör eller referatannons. När man börjar hänvisa så är det alltid bra att utgå ifrån referatannonser och referatmarkörer. Men när man skriver lite längre och mer avancerade texter så kan det ibland bli lite plottrigt att ha referatmarkörer och annonser överallt. Och då kan man gå över att i vissa fall använda en endast parenteshänvisning. Och då kan det till exempel se ut så här. Här har vi en text som är då omskriven med egna ord och man hänvisar endast genom en parenteshänvisning. Och då är det i det här fallet till Nationalencyklopedin. Totalitarism och årtalet 2021. Och det hittar vi då här. Och det är ju då också det som står först och som blir då lättast att hitta. Här ska vi också ha en parentes. Om vi går vidare och tittar på källförteckning så är ju det den listan med fullständig information om dina samtliga källor. Och den återfinns längst ner i din text. Och en källförteckning kan se ut så här. Den här källförteckningen innehåller 7 stycken källor och de är skrivna i alfabetisk ordning. Och som du ser så är det ganska mycket information som finns med. Och då kan det vara svårt att veta exakt vad det är som ska finnas med i din källförteckning. Därför ska du alltid utgå ifrån lathunden. Men lite kortfattat så kan man tänka så här vid en källförteckning. Den ska ge fullständig information om samtliga källor som du har använt dig av i texten. Tänk på att olika typer av källor kräver olika typer av information. Och därför är det viktigt att du följer lathunden och utgår från den typ av källa som du använder. Om du känner dig osäker på vilken typ av källa som du har använt dig av, kontakta din lärare. En källförteckning ska skrivas i alfabetisk ordning, alltså högst upp börjar det på A och sen så faller det ner. Det är också viktigt att den information som finns först i källan också ska återfinnas först i den löpande hänvisningen. Eller den ska återfinnas i den löpande hänvisningen. Och jag ska strax ge exempel på vad jag menar med det här.
Dessutom så är det viktigt att alla källor som finns i den löpande hänvisningen också ska finnas med i källförteckningen och tvärtom. Det vill säga att alla de källor som du har i källförteckningen också ska finnas med i den löpande hänvisningen. Ibland kan jag se elevarbeten där det finns ganska många fler källor i källförteckningen. Och när jag då frågar eleven så visar det sig att ja, men jag har bara tittat på den här videon för att få information om hur jag skriver den här typen av text. Eller jag använder den bara för att läsa på lite innan för att få lite grundförståelse. Men så länge du inte hänvisar till källan i din text så ska den inte finnas med i din källförteckning. Den fyller alltså ingen funktion. Men det är också viktigt att alla de källorna som du har med i din löpande text också ska finnas med i källförteckningen. Och nu ska jag gå igenom det här med hur att det ska vara enkelt att hitta och att informationen finns först i källförteckningen. Då kan det se ut så här i den löpande hänvisningen. Vi använder samma exempel som tidigare i genomgången. Här är det en artikel som heter "Kolla ner, engelskan är okej", skriven av Arnstad 2010. Och i källförteckningen ser det då ut så här. Då har vi främst Arnstad 2010. Så att det inte står till exempel språktidningen. För att då hade det varit väldigt svårt att hitta. Så att syftet med det här är att jag som läsare ska kunna titta på din parenteshänvisning. Se vad det står där. Gå ner till källförteckningen och väldigt snabbt och enkelt lokalisera den källan. Det kan tyckas vara onödigt när man har två stycken källor i din källförteckning. Men vänta till du kommer till lite högre studier och du kanske har en källförteckning på två sidor. För att sammanfatta den här genomgången så har vi nu gått igenom löpande hänvisning. Det vill säga den hänvisning som du gör i texten. Vidare har vi pratat om olika begrepp som du behöver kunna och förstå skillnaden mellan i löpande hänvisning. Det vill säga referatannons. Första gången du nämner en källa, då ska det finnas med lite mer information. Men du behöver inte översålla med information. Referatmarkör, det använder du nästa gång du nämner en källa som du redan har använt dig av. Då räcker det med att du använder efternamn eller liknande på författaren samt årtal. Årtalet ska alltid vara inom parentes, men efternamnet kan finnas i parentesen eller i den löpande texten. Och parenteshänvisning. Det är alltså när du rent använder dig av en parenteshänvisning utan någon form av referatmarkör. Och det kan vi göra ibland när det ska vara en kort faktainformation som du använder från till exempel ett uppslagsverk. Och tänk på att en parenteshänvisning aldrig ska innehålla för mycket information. De ska vara ganska korta och lätta att ta sig igenom. En källförteckning däremot, den ska innehålla desto mer information. Det är den lista som finns längst ner i din text. Den ska vara i alfabetisk ordning och den ska innehålla de samtliga källor som du har använt. Och den ska också stämma överens med de källor som du har hänvisat till i texten. Lycka till med ditt skrivande och din källhänvisning!